Hej allihopa! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi gå igenom en av de kanske största myterna som jag ser ute på YouTube, så häng med! Okej, idag ska vi gå igenom en av de största swingproblematiken som man ser ute på YouTube. Och det är att vi inte ska slida någonting i våra höfter. Och bara för att ni ska förstå vad jag pratar om så handlar det om sidoförflyttning i mitt bäckene. Många ute i YouTube-världen och även tränarvärlden vill få er att tro att man inte ska slida någonting. Men det man måste förstå är att de bästa spelarna i världen gör det allihopa. Men det finns vissa grejer som måste ske och en viss ordning som det här måste ske. Så att vi ska slida, det är inte riktigt vad som är på tal, utan frågan är när och hur mycket. Så att det som många golfare gör knasigt, det är att vi slidar i baksvingen alldeles för mycket in i våran bakre höft. Härifrån är det sedan svårt att sätta någon kompression in i golfbollen och på så sätt göra en bra golfsving. Så att där vill vi limitera svajet. Men det betyder inte att vi inte ska ha någon tyngdförflyttning ut till höger. Utan jag kommer slå en boll här. Så kommer jag spela den i slow motion här på sidan. Och då kommer ni se att den här faktiskt tyngdförflyttningen sker. Men att jag återcentrerar mig själv innan jag når till toppen. Jättefint slag. Perfekt bollträff. Alldeles spikrakt. Och som ni ser här ute i bilden. Så ser ni att jag börjar med att flytta lite tyngd till höger. Men innan klubban egentligen når parallellt med marken här så börjar min tyngd att flytta sig fram mot målet. Och det är jätteviktigt att man förstår att när vi vänder på våran sving då måste vi ha mer tyngd på vänster fot än vad vi har på höger fot. Men om vi har velat flytta lite tyngd höger innan dess, det gör absolut ingenting så länge vi hittar det här vänsterläget för en högerspelare. Innan vi börjar nersvingen. Sedan när vi börjar nersvingen. Då gör alla duktiga spelare någon slags slide i sidled. Någonstans ungefär här. I delivery zonen som man brukar kalla det. Så når vi max vänsterläge. Och där trycker man sedan ifrån. Och extendar mot målet. Och då ser man att höften rör sig från härifrån mitt bälte. Hela vägen hit bort. Så det är en väldans sträcka som det här skärpet rör sig. Så att slida i baksvingen, det kanske inte är det absolut bästa. Men att slida i nersvingen är lite av ett måste. Men här ska vi bara gå in på lite vanliga problem och varför det finns så mycket videos som heter sluta slida, sluta gunga, vad det nu kan vara. Och det är att höften glider utan att underkroppen eller överkroppen följer med. Och då får vi lite early extension, öppet klubbhuvud, massa dumheter. Så jag visar en sån. Ska vi se här om jag kan lyckas med det. Bollen gick rakt ut till höger och min rygg kändes som att den håller på att gå av. Och tittar vi på videon här bredvid mig. Så ser vi att kroppen rör sig bakåt samtidigt som höften rör sig framåt. Och då kommer jag ha svårt med bollträff. Ryggen kommer ta stryk. Massor med grejer kommer att ta stryk. Så att vad man vill göra där, det är att allting faktiskt slidar tillsammans. Och sedan sker den här extension bakåt, uppåt med bröstkorgen. Jag visar en gång till hur den bra ser ut. Och så sätter vi den bredvid den dåliga. Här har vi en schysst rackare. Så att om vi tittar på de här två. Så ser man då att det är lite små skillnader. Den ena slidar mest bara i
bäckenet, medan den andra slidar i både och sätter bra kompression in i den här bollen. Så tänk aldrig att ni inte ska slida överhuvudtaget, utan förstå bara att man måste slida. Många av er som kommer mycket utifrån och in skulle må jättebra av att slida mycket, mycket mer i eran swing, så ni får klubban att komma lite för mycket inifrån och ut istället. Så att här är ett ämne som man helst ska ta på en lektion och kanske inte titta allt för mycket videos på YouTube, utan se till att få det här rätt och rätt uppfattning för just dig. För det kan vara så att du slidar av rätt anledning för att få klubban på plan. Eller så kan det vara så att du inte slidar tillräckligt och då svingar väldigt, väldigt mycket utifrån och in på grund av rotation och ingen tyngdförflyttning. Så att boka in en lektion med mig eller i närmsta PGA Pro, och så kan du kanske få lite ordning på det här en gång för alla. Men jag kan lova er att slida är något som nästan alla duktiga golfare gör i någon utsträckning. Kanske inte så mycket i baksvingen, men alla gör det i nersvingen. Det är bara en fråga om hur mycket. Så tänk inte att ni inte ska slida, utan fråga er själva frågan: hur mycket ska jag slida? Och med vad för kroppsdel? Så med det så säger jag tack för idag och tack för att ni tittar. Gå gärna in och prenumerera, det värmer mitt hjärta som bara attan, då är jag ganska ny i YouTube-världen. Så prenumerera, likea och kommentera, och så med det tackar jag för idag. Hej då!